Hej! Nu är det så här att jag har gjort en dum sak. Jag har hållit på att måla dörrar och grejer på övervåningen i vårt hus. Och då tänkte jag att jag vill inte att katterna ska gå upp där och typ kliva runt i färgen och grejer. Så jag typ barrikaderar dörren till övervåningen. Alltså vi har liksom två ytterdörrar, en vanlig ytterdörr och sen innerdörr innanför den. Alltså det är jättevanligt i lite äldre hus. Och jag har liksom ställt den där innersta dörren för trappan så att katterna inte ska komma upp. Och det är jättebra för katterna kommer inte upp. Och grejen att jag kommer ju inte upp heller. Så att jag kan inte gå och lägga mig. Eller jag kan ju gå upp men då kan jag liksom inte stänga dörren igen. Och då kommer katterna vara där uppe och klampa runt på mina nymålade dörrar. Så då tänkte jag att medan jag väntar på att den där färgen torkar lite så att jag kan öppna där igen så kan jag spela in ett Lövlingsäng. Och då tänkte jag att jag ska fortsätta med frågorna som jag fick på senaste bilden jag la upp där jag bad er skriva frågor. Och jag ska såklart inte levla den här hästen för den är maxlevlad och jag ska inte ha vinterkläder på mig heller. Nu ska vi se. Jag får nog fortsätta med levlandet av urhästen och jag tänker nog faktiskt vara så lat att jag bara tar utrustningen härifrån och sätter på den. Jag antar att ni ser vilket kaos jag har i min väska och jag ska sätta mig och rensa den i morgon tänkte jag. För att så här kan vi inte ha det. Eller kan jag väl men jag tycker det är jättefrustrerande när jag inte har ordning. Nu blev det jättehögt. Så, då ska vi se vart la jag tränset där och så sadeln. Har jag något bra schabrak i väskan kanske till och med? Nja, inga snabba schabrak. Vi får gå och välja. Jag tänkte i alla fall fortsätta med frågorna som sagt. Och jag fick en kommentar från Jamie som är i Sneaky Dragons. Att jag hade hoppat över hennes kommentar och det var inte meningen. Så jag börjar med den. Jamie Winterbell undrar hur hårig är du? Och jag känner att du får faktiskt utveckla den där frågan lite. Alltså menar du typ procentmässigt? Eller vill du att jag ska typ räkna hårstrån? Och känner jag dig rätt så kommer du säga att jag ska räkna mina hårstrån. Och då orkar jag inte. Jag vet inte, jag är väl så här ganska standardhårig, antar jag. Jag vet inte. Vad vill du ens att jag ska svara på det här? Varför ställer du så svåra frågor? Jag har jättemycket och tjockt hår på huvudet. Det är jättejobbigt. För att... Nej, vi tar de där byxorna. Mitt hår är jättejobbigt att kamma. Och så är det lockigt också. Och jättetjockt. Och det gör mitt liv jobbigt. Okej, jag ska inte gnälla, men... Ja. Jag har faktiskt varit hos en frisör och tunnat ut mitt hår flera gånger för att det är så himla tjockt. Vart är mina handskar? Där! Så, nu har vi kanske inte en så himla välmatchad outfit, men det får duga så länge. Ska vi se, jag ska försöka. Läsa alla frågorna. Och jag satte, eller jag tog en printscreen där jag slutade sist på min telefon. Så att jag skulle komma ihåg, men jag vet inte riktigt om jag gjorde det ordentligt för att jag vet faktiskt inte vart jag slutade. Så jag fortsätter där jag tror att jag slutade och hoppar jag över någon så får ni väl skälla på mig. Alltså det känns som att just den här banan har jättehög musik jämfört med de andra. Eller så är det bara någonting jag fått för mig. Oj, är inte så. Nej, alltså. Det här gick inte så bra att justera. Sluta! Så. Vi gör sådär istället. Första frågan som jag tänker fortsätta med, där jag tror att jag slutade, är ifrån ett privat konto, men hon skriver att hon heter Clara Kittenhand. Hon frågar om SSO skulle sluta komma med nya uppdrag, hästraser och annat, skulle du sluta spela? Jag vet inte. Alltså,
Jag tycker ju att spelet är roligt, men om det aldrig kom något nytt så vet jag inte om jag skulle spela lika aktivt. Alltså jag antar att jag fortfarande hade varit aktiv i klubben och så, men jag vet inte om jag skulle spela så jättemycket utöver det. Alltså fast jag har ju fortfarande mina serier och så, eller mina serier. Jag har en serie som jag håller på med nu och det är Onyx. Och den hade jag nog fortsatt med. Alltså jag hade nog spelat, men jag tror inte jag hade gjort så mycket annat än typ hänga med klubben och spela in serier. Vilket är typ det jag gör så länge jag inte har uppdrag, dagliga uppdrag som jag behöver för ryktets skull. Så jag vet inte om det skulle bli så stor skillnad egentligen. Och så frågan din favoritsysselsättning IRL och på SSO. Alltså IRL, det beror jättemycket på vad jag är på för humör. Alltså vissa dagar så vill jag göra jättemycket saker. Alltså det var därför jag fick ett så här ryck nu och ville renovera hela övervåningen i vårt hus. Det är därför jag inte har kunnat spela in så jättemycket spel överhuvudtaget. Men andra dagar så vill jag typ bara sitta i soffan och kolla på film eller serier. Så jag kan nog inte välja bara en sak som jag tycker är det absolut roligaste, för det är verkligen från dag till dag. På SSO, alltså jag tycker ju det är jättekul att hänga med klubben och sådär, men jag tror att min favoritsysselsättning är att göra uppdrag när det kommer nya uppdrag. När det kommer så här nya spännande grejer man kan göra. Om ni undrar varför det är mörkt när jag spelar in det kan ni antagligen lista ut att det är tidigt på morgonen. Klockan är typ 4 på morgonen när jag spelar in det här. Och jag är jättetrött, men jag kan inte gå och sova. Jag skulle kunna gå och lägga mig och sova på soffan, men jag väntar hellre lite. Min drömmästa som skulle komma till SSO. Det är samma som frågar fortfarande, alltså Klara. Hon skriver, säg till exempel färg, man och svans, ras, storlek och snabbhet. Jag skulle jättegärna vilja ha en uppdaterad version av de arabiska fullbloden. Jag skulle vilja ha en fux med vita strumpor och typ vit bläs eller stjärn eller någonting. Och om den skulle vara uppdaterad så skulle den ju förhoppningsvis ha annan man än den som de har nu, för jag tycker att den är väldigt, väldigt stripig. Alltså i alla fall svansen, den ser jättespretig ut. Så jag skulle vilja ha någon mer mjukare, typ. Om det låter logiskt. Och så skriver hon, berätta fem bra saker och fem dåliga saker om SSO. Oj, det kommer bli jättesvårt. Vi börjar med de bra sakerna. Det är en bra sysselsättning om man inte har någonting att göra. Det finns i stort sett alltid någonting att göra på Star Stable, bara man vill eller så. Man kan hitta väldigt mycket trevliga människor på Star Stable. Man kan hitta många nya vänner. Det är ett bra sätt att få ut sin kreativitet. Eller att det där lät kanske jättekonstigt, men alltså om man gillar att fota och filma och grejer så kan man göra massor av det på SSO. Alltså det finns jättemycket möjligheter till sånt. Det var tre saker. Jag vet inte vad jag ska säga mer. Jag tycker att Star Stable är ett bra första spel. Alltså om man inte är så erfaren, eller jag vet inte vad jag ska säga, men om man inte är jättevan vid att spela datorspel och alltså jättevan vid internetvärlden överlag, så tycker jag att Star Stable är ett bra ställe att börja på. Och det var fyra, femte. Ja. Alltså jag tycker jättemycket bra saker om spelet, men att lista upp fem saker, det var svårt. Man har någonting att se fram emot varje onsdag. Det kanske är en bra sak som Star Stable bidrar till. Onsdagar är ju ganska tråkiga dagar annars, eller det beror väl på. Alltså då är det liksom mitt i veckan. Helgen har varit och det är ganska långt till helgen igen. Eller så kanske man ser det som att halva veckan har gått och det är bra, men det gör onsdagar till en bra dag. Fem dåliga saker.
Alltså det är svårt att säga saker som jag tycker är dåliga. Alltså det, oj, finns väl mycket som jag skulle kunna anmärka på som skulle kunna göras bättre. Men det första tycker jag är supporten. Det känns som att antingen får man jättebra svar snabbt eller så får man vänta i typ 2 månader och få ett svar som det känns som att de har bara typ, alltså så här autosvar, att de har klippt och klistrat typ ett gammalt svar till någon annan. Alltså det är som att de har en sån här mall som de bara ändra namnet i och skickar iväg. Och jag förstår ju också att de har jättemycket att göra och så, men då kanske de skulle lägga lite mer resurser på det. Det var en dålig sak. Och sen tycker jag väl att det är lite slappt det där med att faktiskt alltså bestraffa är fel ord kanske, men att folk som inte beter sig, alltså det känns som det finns inga riktiga konsekvenser för det, fast för att väta. Nu märks det att jag är trött för jag sluddrar. Jag tycker att man ofta ser att folk beter sig väldigt, väldigt dåligt och sen så händer det liksom ingenting. Alltså folk anmäler dem men de är kvar i spelet. De kanske får en varning, jag vet inte, men samtidigt så stängde de ju av massor av spelare. Jag vet inte om ni kommer ihåg det, men det var ett ganska bra tag sedan nu. De stängde av massor av spelare som hade köpt Starcoins med någon annans kort. Alltså det var väl antagligen några få spelare som hade erbjudit sig att köpa Starcoins till andra och då blev alla de avstängda för att de hade köpt Starcoins olovligt. Olovligt, heter det så? Ja, med någon annans kort. Och jag förstår också att det är allvarligare när det handlar om riktiga pengar och sådär, men jag känner att det måste liksom finnas någon mellanting också. Den tredje dåliga saken, det handlar också lite om, alltså inte supporten direkt, men alltså om själva Star Stable-teamet, det är att jag tycker att de är dåliga att lämna ut information på hemsidan, alltså Star Stables hemsida. Mycket av informationen kommer bara ut på Facebook till exempel och många använder inte Facebook och det känns lite fel att man ska skapa ett Facebook-konto bara för att liksom ha koll på spelet. Jag tycker det är jättebra att de uppdaterar på Facebook också, men jag tycker att det borde komma upp på nyheterna med liksom, eller på hemsidan. Till exempel om servern ligger nere lite extra länge och så. De som inte har Facebook får inte reda på det om de inte har någon kompis som följer Star Stable på Facebook och uppdaterar dem om det liksom. Hur många dåliga saker har jag sagt nu? Det är 3. Alltså jag kommer faktiskt inte på fler dåliga saker, så jag hoppas du är nöjd med det svaret. Jag känner att det inte blev så jättebra. Oj. Sen skriver hon också, säg 5 bra och dåliga saker om din favoritplats på SSO, men det blir jättesvårt för jag har liksom ingen favoritplats så. Det är också jättemycket från dag till dag, alltså vissa dagar så vill jag stå mitt på vingården och prata med folk som kommer fram och så, eller bara prata med folk överhuvudtaget. Och andra dagar så vill jag bara vara i Dinodalen och vara ensam typ. Så det är jättesvårt. Så det kan jag faktiskt inte svara på tyvärr. Nu ska vi se. Nej men oj. Jag försöker scrolla på andra skärmen. Greta Shadowforce frågar hur många avsnitt är det kvar av Onyx? Älskar dina videos. Alltså jag blir jätteglad när ni skriver att ni tycker om mina videos och sådär. Alltså, på riktigt, det är inte någonting jag bara säger utan jag blir verkligen jätteglad när ni alltså visar uppskattning eller så. Jag har väl inte riktigt planerat hur många avsnitt det är kvar, helt ärligt. Jag tänkte att jag fortsätter väl med den för tills jag tröttnar, helt enkelt. Nu tar vi det lugnt hästen, jag måste hinna läsa också. Ylva-Riverbear frågar vilka YouTubers brukar du se på? Jag brukar titta på, alltså jag tittar ju på ganska många. Jag tittar typ inte på några svenska YouTubers alls. Alltså det kanske var, alltså kanske var, det kanske är någon video här och var eller så, men jag prenumererar inte på några, tror jag inte. Mina favorit-YouTubers däremot är
Be Busta, Lazy Masquerade och... men det är några fler sådana konton. Det är sådana som läser upp typ så här läskiga historier och grejer. Och så frågan, brukar du redigera dina levlingshäng? Hur lång tid brukar det ta? Alltså jag redigerar dem ju inte som jag redigerar Onyx till exempel. Alltså när jag lägger till massa text och kanske effekter och grejer. Så, utan jag brukar kanske lägga till lite musik i början. Skriva någon text om jag tycker att det behövs och så. Det tar inte lång tid alls. Däremot att rendera videon så att den blir i rätt format så att man kan lägga upp den på YouTube. Det kan ta allt från 20 minuter till typ en timme. Det är lite beroende på, alltså om det är jättemånga små korta klipp och så och massa grejer som ska läggas till så tar det längre tid för då blir det typ, alltså datorn får arbeta mer. Jag ska inte låtsas att jag vet hur det funkar för det gör jag inte. Och så frågar hon om jag tittar på Orange is the New Black och ja, det gör jag. Säsong 4 släpptes ju bara för några dagar sedan. Jag har inte haft jättemycket tid att titta för att jag har hållit på att fixa och måla och greja och så har mig. Så jag har liksom inte haft ro att sätta mig och kolla på det. Så jag har bara kollat på typ 7 avsnitt. Så jag är så här jätte orolig eller vad man ska säga för att folk ska spoila på mig. På mig, va? Alltså vad säger jag? Spoila för mig på Facebook till exempel. När folk så här uppdaterar. Varje gång jag ser att någon har laddat upp en bild eller någonting från serien så jag bara åh nej. Och så måste jag typ blunda och scrolla för att inte bli spoilad. Nu ska vi se. Vilda Goldstar frågar, har du någon gång tröttnat på SSO och hur ofta är du inne och vilken tid oftast? Jag vet inte om jag någonsin har tröttnat på spelet så att jag kände att jag vill liksom inte spela längre. Det har väl hänt att jag inte har haft så jättemycket att göra. Alltså till exempel när jag inte haft någon serie som jag hållit på med och... Alltså när jag inte haft några uppdrag eller rykten som behöver byggas som en häst som behöver levlas eller sådär. Men då har jag ju samtidigt alltid haft Sneaker Dragons, alltså klubben jag är med i. Alltså vi har ju event och sådär och det finns liksom alltid någon som vill hitta på någonting. Så jag tror inte att jag har tröttnat direkt så. Sen hur ofta jag är inne, alltså jag är inne varje dag skulle jag nog säga. Och vilken tid, men jag har liksom ingen så här bestämd tid utan jag loggar in lite när jag känner för det bara. Nu är jag liksom inloggad jättetidigt på morgonen. Ibland kan jag vara inloggad mitt på dagen. Alltså, det beror helt på när jag känner för att spela på. Spela på. Va? Nej, vilken tid jag känner för att spela. Jag vet inte ens. Jag ska... Okej, nästa fråga. Matilda Youngpie frågar, vilka nya rörelser skulle du vilja ha till hästen och ryttaren? Jag skulle tycka att det var jättekul om hästen kunde typ vinka på kommando och sådär. Till ryttaren vet jag inte. Alltså jag vill ha en... Det var något jag satt och funderade på för några dagar sedan bara som jag sa att jag skulle vilja ha en sån emote. Jo, jag vill ha en besviken emote. Men jag tror att den kan missbrukas väldigt mycket. Men till exempel när folk inte sköter sig typ på ett möte eller vad man ska säga. Alltså fast på skoj då menar jag. Jag menar inte att man ska skälla ut folk. Men ja, då skulle man kunna, alltså då skulle man kunna göra någonting och så skulle det stå typ att man är besviken på någon. Fast jag tror att det skulle missbrukas väldigt mycket och folk skulle nog använda det på fel sätt. Så jag vet inte om det skulle bli så bra. Det skulle vara jättekul om hästarna kunde bocka tycker jag. Men det kanske är svårt att få in bra i spelet. Nu måste jag pausa lite här. Och slå ihjäl mygga. Så, det kom in en mygga här och jag slog faktiskt inte ihjäl den. Den flög iväg. Grejen är att jag är jätteallergisk mot myggbett så jag får så här jättestora typ utslag av dem. Det är därför jag inte vill ha myggor här inne. Nu ska jag fortsätta med frågorna. Isabella understreck Frogcake frågar vilka medlemmar slash ledare hänger du mest med i Sneaky Dragons? Alltså i spelet, jag typ hänger med den som är innan så jag är ganska mycket ensam av mig. Alltså, det är inte så att jag sitter och känner att jag är ensam men jag... Ja men som nu när jag... Men hallå. Alltså Landon, din diva,
Kan jag bara få ta uppdraget? Tack. Nu när jag sitter och spelar in till exempel, då sitter jag inte och pratar med någon under tiden eller så. Men annars så hänger jag typ med vem som helst i klubben. Sen, alltså, det finns ju vissa som är inne på nätterna oftast, och då brukar det hända att man hittar på någonting i spelet och sitter och pratar på Teamspeak. Men jag kan ju inte säga att jag bara umgås med, alltså, vissa personer eller så, utan jag hänger med de som vill hänga med mig helt enkelt. Oj, oj. Så nu har jag fått en fråga om, brukar du tävla något med dina ponnyer när du var liten? Om nej, varför inte? Jag har tävlat en hel del. Min första tävling var på min shetlandsponny som kallades för Mulle. Han var jättesnäll, men han var väldigt, väldigt envis. Det här var en så här liten, typ liten dressyrtävling. Alltså, det var väl inte så jätteseriöst överhuvudtaget, utan det var verkligen så här nybörjar, alltså, för att man ska få testa och på och tävla helt enkelt. Jag har tävlat lite allt möjligt, alltså dressyr, hoppning, fälttävlan. Sen när jag började rida storhäst, jag började rida storhäst ganska tidigt. Jag tror jag var kanske 11 när jag hade min första storhäst, eller vad man ska säga. Då började jag tävla i bruksridning också. Och om ni inte vet vad det är, så är det typ man ska... jag vet inte riktigt hur jag ska förklara. Man ska liksom klara av olika uppdrag. Alltså, det kan till exempel vara att öppna och stänga en grind från hästryggen. Tänk er typ agility som man har med hundar, fast med hästar. Alltså, man sitter på hästen och gör grejer istället. Det var inte en så jättebra förklaring, insåg jag så här i efterhand. Men ni får googla helt enkelt om ni inte vet vad det är och tycker att det låter kul. Agnes Segerberg, hon skrev att jag får läsa upp hennes användarnamn, annars brukar jag inte göra det om det inte står still på konton. Men hon frågar, om du fick välja vilken färg du skulle ha på ditt hemstall, vilken färg skulle du välja? Jag funderade faktiskt på det för ett tag. Jag tror att jag satt och pratade med min kusin, tror jag, alltså Sara Watchnight. Jag tror att det var vi som pratade om det. Vi satt och kollade på YouTube-videos. Nu känns det här jättetaskigt, men jag tror att det var vi som gjorde det. Det var ett tag sedan. Med typ, alltså, ni vet när folk har så här house tour och de visar upp sitt hem. Vi satt och kollade på sånt, fast med stall istället. Det är... Nej, men vad gör jag? Jag missar kontrollerna. Det är jättespännande, tycker jag i alla fall. Alltså, jag tycker det är jättekul att se hur folk har sina hästar, och särskilt när det är i andra länder än Sverige eller så, för att hästhållningen ser väldigt olika ut i olika delar av världen. Men i alla fall, vi satt och pratade om det då, och jag skulle jättegärna vilja ha... Alltså, det beror ju lite på om stallet skulle se ut som det gör nu, för nu tycker jag att det är jättetråkigt, för att det är liksom bara en liten mörk lada, mer eller mindre. Men om jag fick välja så skulle jag vilja ha stora rymliga boxar till hästarna. Och jag skulle vilja ha så här ljust trä ner till, tror jag. Och sen antingen grönt eller så här typ stål. Färgat, antar jag. Galler upp till, eller alltså inte galler som typ hönsnät, utan sådana som typ är nu. Jag känner att jag borde ha tagit den här frågan när jag stod i hemstallet. Men alltså, annars så tycker jag jättemycket om ljusgrått. Så antingen typ ljust träfärgat eller ljusgrått, tror jag. Josefin Bravely frågar, om du fick ha en häst i spelet, vilken skulle du vilja ha då? Min starthäst. Det känns som att det var ett väldigt enkelt val, men han är min favorit. Jag vet inte om ni hör det i bakgrunden, min hund ligger och drömmer. Hon ligger och gör så här, typ pipljud. Nu ska vi se. Jag får alltid massa så här frågor som jag redan har svarat på, som ni har skrivit, ställt frågor och inte fått svar, så är det för att jag redan har svarat på dem i ett annat levlingsäng, så då får ni titta på dem. Vilma Bunnyhaven frågar, ha en stortå som tunga eller en tunga som stortå? Alltså, om jag skulle ha en stortå som tunga... Jag red precis in i en lyktstolpe.
Skulle jag ha en stortå som tunga så skulle jag inte känna någon smak. Och det skulle ju vara jättetråkigt. Samtidigt om jag hade en tunga som stortå då skulle jag känna all smak av typ mina skor och sådär. Tänk om man så här, är ute och går på sommaren barfota så råkar man kliva på typ hundbajs. Och så känner man smaken av hundbajs i tån. Det var en jättesvår fråga. Och jag vill ju inte att allting ska smaka hundbajs eller typ fotsvett. Så jag antar att jag får ha en stortå som tunga. cred för väldigt kreativ fråga dock. Arch Mountain, antar jag att det uttalas. Hon frågar, eller han frågar. Jag säger alltid hon för att jag drar den här stereotypen att alla som spelar är tjejer. Det är de ju inte. Oftast är det tjejer. Så jag försöker rädda mig med det. Han eller hon frågar, spelar något annat än SSO? Jag spelar World of Warcraft också. Och sen... Nej, alltså det är de två datorspelen jag spelar. Oj. World of Warcraft spelar jag i perioder. Det går liksom väldigt mycket till och från. Och så frågar han eller hon, gillar du att titta på film? Har du någon du sett fler än 5 gånger? Jag älskar att titta på film, särskilt skräckfilmer. En film jag sett fler än 5 gånger, det finns ganska många. Alltså Mean Girls till exempel. Och hela Harry Potter-serien. Samma sak med Sagan om ringen. The Hobbit-serien, där är jag inte så jättemycket för. Alltså jag tycker det var bra filmer, men inte lika bra som Sagan om ringen-trilogin. Sen Borta med vinden är en av mina absoluta favoritfilmer. Och om ni inte vet vilken film det är, alltså det är en riktigt, riktigt gammal film. Jag tror den är från typ 30-talet eller någonting, men jag tycker den är jättebra. Jag försöker komma på om det är fler som jag sett jättemånga gånger. När jag var liten så älskade jag den otecknade versionen av Kasper. Och jag vet inte om just den Kasper-filmen heter något speciellt, men jag tror att Christina Ricci spelade huvudrollen i den. Jag tror jag får kolla upp det där. Jag vet att den tittade jag på om och om igen när jag var liten. Samma sak med typ Disney-filmer. Det finns jättemånga typ Disney- och Pixar-filmer som jag sett jättemånga gånger. Så att det är mer än en film som jag sett mer än 5 gånger. Och så frågar han eller hon. Hoppas du på att SSO-teamet uppgraderar de äldre hästarna eller vill du ha kvar de äldre och... Nej, vänta nu. Eller vill du att de har kvar de äldre och släpper dyrare versioner av de till exempel Friese, Nordsvensk, Fjordingur och Vikiska Värmblodet? Alltså jag hoppas ju typ att de uppgraderar alla hästar som kom innan quarterhästen kom, typ. Så att alla hästar får nya animationer och så. Men jag vill ju samtidigt ha kvar de gamla hästarna för jag tycker de är lite charmiga. Särskilt de Jörvikiska Värmbloden eftersom min starthäst är en sån. Och jag har en lite osund relation till min starthäst. Jag tycker väldigt, väldigt mycket om honom. Sen så skriver han eller hon, tror du på spöken slash andar? Ja, det gör jag. Alltså jag tror ju inte på så här spöken man ser i filmer. Alltså ni vet så här typ vita lakan. Alltså jag sa precis att en av mina favoritfilmer var Kasper. Jag orkar inte med mig själv. Nej men alltså, ni vet det här stereotypiska spöket som går runt och bara buuu. Alltså inte sådana, men jag tror absolut på andar. Eller någonting annat. Jag vet inte vad jag ska kalla det, men jag tror att det finns något annat än det som liksom är människor av kött och blod eller så. Och sen så fortsätter de att skriva, tycker du har bra smak när det kommer till YouTube-klipp, Your Maker, Be Buster och så vidare. Och just det, Your Maker, där missade jag någon. Bra att du påminner mig. Det är också en av mina favorit-YouTubers. Brukar själv lyssna på dem när jag inte har den Levlingssängen att lyssna på. Alltså det är jättebra YouTubers om ni gillar sånt. Ni ska kanske inte kolla på dem, ni är jätteunga och lättskrämda och sådär. Så jag vill inte att ni ska liksom gå dit bara för att jag sa det nu, alltså till deras kanaler och kolla och sen typ inte kunna sova. Men om ni är lite äldre och typ tycker om skräckfilmer och så vidare och inte är så lättskrämda så tycker jag absolut att ni ska ge de kanalerna en chans.
Missade jag precis den här kontrollen? Ja, det gjorde jag. Hur ska jag ta mig runt här? Nu kommer jag få börja om på den här banan. Kom igen, hästen. Ja, vi kan klara det. Yes! Success! I alla fall. Sen har jag fått en fråga från en som skriver att hon heter Clara Light Baker på Star Stable, som frågar om jag har någon favoritfilm. Jag tror jag har fått den här frågan innan, men jag har aldrig kunnat svara på den. För att jag kan inte välja bara en film. Det är också så här, beroende på vad jag är på för humör. Vissa dagar vill jag kolla på action bara. Vissa dagar vill jag bara kolla på skräckfilm. Oftast brukar det vara skräckfilmer jag vill titta på. Men jag har nog ingen favorit direkt. Så jag kan inte säga att jag har en specifik favoritfilm, utan jag tycker jättemycket om väldigt många filmer. Och nu är det en mygga här igen. Jag tror att det var samma mygga som innan. Jag förstår inte vad de ska in hit och göra. De har en hel värld att vara i utanför mitt hus. Okej. Nu ska vi se. Elise som skrev, som jag inte kunde uttala efternamn på, Arch Mountain tror jag att det är. Du får rätta mig om det är jättefel. Hon har skrivit fler frågor, eller han. Första är, gillar du skräckfilm? Det har jag redan sagt att jag gör. Men ja, jag älskar skräckfilm. Jag är alltid så här på jakt efter nya skräckfilmer. Jag blir jättelycklig när jag ser att det ska komma ut nya skräckfilmer. Om du har haft en dålig dag, hur blir du på bra humör igen? Oj. Alltså någonting som alltid gör mig på bra humör är för det första mina djur. Alltså jag har två katter och en hund. Om jag är typ ledsen eller nere av någon anledning så brukar jag bara så här typ snatcha en av mina katter och gå runt och hålla dem i famnen typ. Särskilt min äldsta katt, han är verkligen så här, han känner på sig om någon mår dåligt, då går han till den personen och sen så vill han typ att man ska gå runt och hålla om honom och typ krama honom. Han tycker jättemycket om när man gör. Alltså min andra katt, min lilla katt, hon är inte så kramvänlig eller vad man ska säga. Alltså hon tycker jättemycket om att hoppa upp och ligga i knät och så och bli klappad på, men oj, hon vill inte att man ska bära runt på henne och sådär. Men alltså mina djur helt enkelt, min hund är världens, alltså hon är så knäpp. Sen mina vänner gör mig glad såklart. Och min man också, alltså han är väl liksom min bästa vän, även om vi är liksom en gifta eller så. Och han känner mig bäst av alla i hela världen. Så han vet exakt hur han ska göra för att få mig glad. Har du mycket dekorationer hemma på väggarna? Själv har jag en fondvägg med bilder jag ritat och posters. Alltså den här myggan, vad gör du här? Sluta! Jag skulle nog inte säga att jag har jättemycket dekorationer på väggarna. Så jag har typ lite ljuslyktor och sådär. I datorrummet där jag sitter och spelar har jag 3 stycken tavlor. Jag försöker se dem härifrån, men de sitter liksom ovanför en hylla så jag kan inte se dem riktigt. En är på en clown. En läskig clown med typ huggtänder och grejer. En är på typ en människa som typ gömmer sig i ett fönster. Det här lät som världens konstigaste tavla. Alltså den är inte så konstig som det lät. Och en är, vad är den tredje på? Jag ser dem inte ens härifrån. Ja, men jag har inte mycket tavlor och grejer. Alltså jag har såna ljuslyktor som sitter på väggarna och det är nog typ det jag har faktiskt. Jag har knappt några grejer på väggarna alls. Tyvärr. När jag var liten däremot, oj oj oj. När jag var 13, 14, alltså 15, när jag gick på högstadiet helt enkelt, då hade jag en hel vägg i mitt rum. Alltså jag hade ett väldigt litet rum, men det var ändå en hel vägg. Alltså från golv till tak med bilder och grejer som jag hade så här klippt ut ifrån tidningar och satt dit med häftmassa. Alltså det täckte hela väggen med typ så här, citat och låttexter och bilder ifrån filmer och bilder på mina favoritartister och allt möjligt. Så det hände alltid när folk kom hem till mig så bara satte de sig i min säng och läste på väggen.
Men nu så är jag jättetråkig med det. Är du en ordningsam person eller är det lite kaos i din omgivning? Alltså grejen är att jag trivs ju bäst när det är ordning. Alltså jag försöker ju hålla ordning eller så, men samtidigt så håller vi på och renoverar så mycket till och från. Och då blir det ju så att om vi till exempel ska måla i ett rum. Nu har jag hållit på att måla fönster och grejer i vårt gästrum, så då har jag ju flyttat allting som var i det rummet till vårt sovrum. Det är också på, alltså vi har ett gästrum och ett sovrum uppe och så är det en ganska stor hall emellan de två. Så allting som var i den där hallen och i gästrummet har vi flyttat in i sovrummet typ för att vi har hållit på att måla, så då blir det alltid att det står saker överallt ändå. Men alltså jag skulle nog säga att jag är ganska ordningsam. Tror jag. Ben & Jerry's eller tårta? Jag känner att Ben & Jerry's tror jag. Tårta äter jag bara om det är typ på speciella tillfällen. Alltså typ på födelsedagar så. Alltså det gör väl de flesta. Jag tror inte att någon typ bara, ah, nu ska vi ha lite fredagsmys. Jag gör en tårta. Eller så kanske någon gör det. Det är nog bara jag som är väldigt lat. Jag älskar att göra tårtor, men jag skulle inte göra någon bara till mig själv. Skitsamma, men jag väljer Ben & Jerry's. Sen jordgubbar eller hallon? Jordgubbar. Har du några allergier? Jag är allergisk mot getingar och myggor. Och sen så... Jag vet inte om jag ska säga att jag är laktosintolerant, för det är nog alla mer eller mindre i vuxen ålder, lite grann i alla fall. Eller de flesta. Inte alla kanske. Men det är inte så att jag mår dåligt av mjölkprodukter, men jag skulle inte kunna dricka ett helt glas mjölk. Då skulle jag få jätteont i magen. Jag försöker komma på om det är något mer. Jo, brännässlor är jag jätteallergisk emot. Usch! Courtney understreck River Force skriver, kan du gå in i ditt hemstall? Nej, kan du gå in i ditt stall och typ visa exakt hur du vill att SSO ska ändra om stallet om det går att göra, of course. Jag tror att jag redan har gjort det i en video innan. Där jag visade vad jag tyckte. Lisa Starriver har skrivit flera frågor som jag redan har svarat på, men hon har skrivit, vad tycker du är läskigt? Ja. Jag tycker tvestjärtar är jätteläskiga. Alltså jag har inga problem med spindlar och kackerlackor och sådär, men just tvestjärtar, de är jag livrädd för. Eller livrädd och livrädd. Alltså jag tycker de är sjukt obehagliga. Jag kan inte komma på något som jag är rädd sådär för. Alltså tycker det är läskigt. Nej. Jag ska inte sitta här och säga att jag är astuff och inte rädd för någonting. Men jag kan inte komma på något specifikt som jag tycker är läskigt sådär. Du. Vissa frågor är så många frågor i samma fråga eller så, så då är det liksom svårt att få med alla på skärmen samtidigt. Och jag vill inte avbryta mitt i alltihopa. SSO understreck Svea understreck Yellowland frågar om en häst försvann ur spelet för att en annan häst skulle få komma in, vilken skulle det vara? Jag gillar ju alla hästarna på ett eller annat sätt. Jag är inte jätteförtjust i tinkerhästarna, men det är liksom modellen. Jag vill inte att tinkerhästarna skulle försvinna helt. Då skulle jag väl i så fall vilja byta ut dem mot en ny modell, men det kanske inte var riktigt vad det du undrade. Jag kan inte komma på någon häst så som jag skulle vilja byta bort mot någon annan faktiskt. Nu ska vi se. Hailey Queen Road frågar, vem saknar du just nu? Jag saknar ganska många personer eller så. Alltså, familjemedlemmar, släkt som jag inte har träffat på länge. Min man som är på jobbet. Fast honom träffar jag om typ 1,5 timme kanske när han kommer hem. Nu är klockan, nu ska vi se. Ja, klockan är lite över 4 bara, så han kommer nog hem om 2-3 timmar, tror jag. Nej. Jo, brukar komma hem vid 7-tiden ungefär.
Jag saknar min kompis som flyttade till England för ett tag sedan. Jag har inte träffat henne på jättelänge. Så om jag ska välja en specifik person som jag saknar, så saknar jag henne. Vad heter du IRL? Och så ska du behöver såklart inte berätta om du inte vill. Jag heter Jenny. Eller jag heter inte bara det. Det är mitt smeknamn, men det är det som alla kallar mig för. Hur länge brukar du sova på morgonen? Det är jätteolika. Alltså jag ändrar ju min dygnsrytm hela tiden. Men eftersom jag brukar ha samma dygnsrytm som min man, eftersom han jobbar natt så sover han ju till kanske 2 på eftermiddagen. Säger man eftermiddagen klockan 2? Alltså klockan 14 någonting. Men då går jag också och lägger mig typ runt klockan 7-8 på morgonen. Men annars om jag går och lägger mig vid typ 12 på kvällen eller mitt i natten, så kanske jag går upp vid 7-8. Jag är sjukskriven så jag har ju ingenting som jag måste gå upp för eller så. Så att jag kan sova hur länge jag vill i princip. Och så frågan, vilka är dina bästa vänner på SSO? Alltså jag har liksom ingen bästa vän så som jag bara umgås med. Alltså det är väl de i klubben helt enkelt. De skulle jag nog säga mina bästa vänner. Har du lätt att bestämma namn till din häst när du ska köpa en? Nej, jag tycker det är jättesvårt. Det känns som att jag har använt upp så många av de här bra kombinationerna just eftersom man måste kombinera. Alltså jag känner att jag typ fastnar i min stol så jag tror jag har målarfärg på mina byxor som fastnar. Den kommer. Min färg, va? Orkar inte med mig själv. Min stol kommer ha vita färgfläckar. Jag får på riktigt avbryta mitt levlingshäng för att det är en mygga här inne. Så jag var tvungen att jaga ut den. Alltså jag tycker inte om att döda insekter. Jag tycker det är så obehagligt. Så jag brukar så försöka schasa ut dem. Eller så brukar jag skicka min lilla katt på dem för att hon är helt tokig. Hon äter alla insekter. Alltså hon typ fångar flugor och myggor och äter dem. Men hon låg och sov. Så att hon ville inte jaga myggor åt mig. Så jag fick schasa ut den i alla fall. Massa frågor som jag redan har svarat på. Men jag förstår också att det är svårt att hålla koll på vad jag har svarat på. Inte alltså, särskilt när videorna blir så långa. Lovisa.crazyway frågar, om du skulle välja att ha 3 av dina hästar kvar, vilka skulle det vara? Du behöver inte sälja de andra utan de kan vara på hästön. Om jag bara fick ha 3 hästar i stallet så skulle det bli min starthäst och Onyx och Pearl tror jag. För då hade jag fortfarande kunnat spela in serier och sådär. Och jag tycker om att rida på de hästarna, eller vad man ska säga. Så det hade blivit de 3. Denise Starkwright hon skriver, nya uppdateringen borde du prata om lite. Och den senaste uppdateringen som var nu var ju att de uppdaterade Veildale och jag tycker att det var bra. Nej, men jag tycker att det behövdes en uppfräschning, eller behövdes och behövdes det. Jag tyckte det var kul att de gjorde det lite mer, vad ska man säga, alltså speciellt eller så. Alltså innan så var ju de flesta stallen ganska lika eller så ändå, även om de låg på olika platser. Så jag tycker att det var kul att Veidel fick något lite eget. Vad var det mer som... Jo, grisarna. De är ju söta. Alltså, jag använder ju typ aldrig husdjuren, men jag tycker de är söta. Och kläderna var ingenting som jag... Oj. Fastnade för, faktiskt. Jag köpte faktiskt ingenting ifrån den senaste uppdateringen. Och Miranda Riverside skriver, vad finns det för anledningar som gör att just du dras så mycket till Star Stable? Frågan är längre. Jag ska läsa resten så fort jag tagit mig runt den här banan. Tänk vad korta mina lämlingshäng skulle bli om jag inte skulle fejla så himla mycket för att jag fokuserar på annat. Jag vet inte om det skulle vara bra eller dåligt. I alla fall. Fortsättning på frågan är...
Skulle vara väldigt roligt att få svar eftersom det finns så många hästspelsmänniskor som än idag är trogna spelare. Alltså jag tror att det är ganska många saker som gör att jag fortfarande tycker att det är kul att spela eller så. Alltså, för det första så älskar jag huvudstoryn. Jag tycker den är jättespännande och jag tycker det är kul när det kommer nya uppdrag och så. Jag tycker det är kul när det kommer nya kläder för då kan man matcha på nya sätt. Jag tycker det är jättekul att göra serier även om jag tyvärr inte haft jättemycket tid till det och det tycker jag är jättetråkigt. Alltså jag tycker att det är kul att göra serien. Men jag har helt enkelt inte haft tid. Eller alltså jag har väl haft tid men jag har liksom inte haft ro att sätta mig ner och verkligen spela in allting jag behöver och så. Och sen måste alla jag ska spela in med ha tid också. För jag kan verkligen inte sätta mig ner och spela när jag vet att jag har massa andra saker som måste göras. Men och sen klubben såklart. Alltså, klubben är en stor anledning till att jag inte har tröttnat på spelet. För det är så många härliga människor i Sneaky Dragons som är roliga att bara hänga med när vi inte ens... Inte ens. Alltså när vi inte har event eller så heller. Alltså bara flumma runt. Och sen Lovisa Queen Crazyface skriver igen. Skulle du kunna visa vart i Dinodal man hittar de röda benen om du vet? Det finns ju typ en röd inlämning som man ska göra. Letar i Dino ofta men har inte fått något rött ben. Nu blev jag osäker för alltså jag sprang runt i Dinodalen en hel del med min kusin. När hon var hemma hos mig och som var här och hälsade på, då satt vi och spelade lite och hon letade ben. Jag tror att det var det röda skelettet och jag hoppas jag inte lurar dig helt nu, men jag har för mig att det är uppe i Frusna Dimmornas dal. Men jag kan ha helt fel. Det kanske inte ens är det skelettet du tänker på. Jag tror att om du kollar i din uppdragslogg, för där står det ju vad skelettet heter eller så, vilket det du ska lämna in. Och sen om du googlar på det skelettet. Alltså det som det heter, alltså de heter ju olika, typ spektakulärt och mystiskt tror jag, alltså massa olika. Om du googlar på det så borde det nog komma upp någon form av karta, för det är antagligen någon som har gjort en sån karta eller något liknande. Så förlåt, men jag kan nog inte hjälpa dig mer än så. Jag känner att jag glömmer saker väldigt lätt. Alltså antingen kommer jag ihåg saker jätteväl, eller så glömmer jag dem direkt. Det är svårt att läsa frågor samtidigt. Lisa understreck Sleeperdan frågar morötter eller potatis? Ah. Om jag ska äta det rått så väljer jag morötter, men i mat så väljer jag potatis. Vilken färg på häst gillar du mest? På Star Stable så tycker jag jättemycket om bruna hästar faktiskt. Och borkfärgade. Men på riktiga hästar så är jag väldigt svag för skimlar. Alltså, de flesta av mina hästar som jag har haft IRL har faktiskt varit skimlar. Av någon anledning. Det har inte ens, alltså jag har aldrig valt en häst för färgens skull, utan det har bara blivit så. Hur känns det att ha spelat SSO så länge? Alltså, jag började spela 2011, alltså i december 2011 någon gång. Och så jag har ju liksom fått se i stort sett allt som har utvecklats i spelet eller så. Alltså allt från alla nya områden, nya NPCer, nya hästar och så. Så jag tycker det är jättekul. Alltså det är det som jag tycker är roligast med att ha spelat länge. Så alltså jag har fått vara med om allt som har uppdaterats och så. Alltså jag missade väl kanske några stycken uppdateringar, för jag började ju inte spela precis när spelet släpptes eller vad man ska säga, men det var inte långt efter. Så det är nog det roligaste man har spelat länge. Vill du ha tacos just nu? Nej, jag tycker inte om tacos. Alltså det är inte så att jag... Alltså om någon typ frågar, åh, ska vi äta tacos? Det är inte så att jag bara, nej, vad äckligt. Men det är väl typ okej, om du verkligen vill äta tacos kan vi göra det, men nej. Jag tycker tacos är tråkigt, så nej. Vad är tiden när du spelar in? Just exakt nu så är klockan
0429. Vad för uppdateringar gillar du? Uppdrag, kläder, nya hästar, nya platser eller kanske en ny funktion? Jag gillar allt. Men det jag tycker är absolut roligast är såklart när de öppnar ett nytt område. Eller såklart, det kanske inte alls är självklart, men för mig så är det självklart att det är roligast med nya områden. Då kan man... För att det är typ... Alltså, det inkluderar ju typ allt det där. För det kan finnas nya hästar på det nya området. Det kan finnas nya kläder. Det kanske inte finns nya funktioner bara för att man kommer in i ett nytt område. Men alltså nästan allt. Så nya områden, när det kommer nya platser, då är jag lycklig. Skulle du helst ha en ko eller en apa? Jag vill ha en sån här liten ko. Alltså jag vet inte vad rasen heter, men det finns en koras där de är typ små. När jag var liten så hade vi kor och... Ja, alltså jag ska inte säga att de var elaka, men nej, kor är inte mitt favoritdjur direkt. Men jag vill ha en liten ko. Jag vill inte ha en apa. Luciana understreck mitts pa. Alltså, ni får ursäkta om jag uttalar era namn helt tokigt. Jag läser bara så det står, sen tänker jag efteråt att vad sa jag? Frågar, gillar du alla uppdrag med Dinodalen? Jag antar att du är klar med dem. Jag är klar i Dinodalen. Både med alltså själva uppdragen, bygga rykte och sådär, och med arkeologin. Och det enda uppdraget som jag inte gillade, det var det där uppdraget som heter en vit fläck på kartan. Jag kämpade med det för att jag ville ha, ni vet det här luddiga schabraket och beninnorna som det ser ut som det är ludd på. Man måste ju vara beundrad för att köpa dem. Alltså jag vet inte om det är, man måste vara beundrad för att köpa båda, men man måste vara beundrad för att köpa något av dem i alla fall. Så jag kämpade på med den där kartan och jag tyckte det var så tråkigt. Arkeologin däremot tyckte jag var jätterolig, för det påminner lite om så här mining på World of Warcraft när man ska samla olika mineraler och grejer. Så jag hoppas att det kommer arkeologi till fler ställen i spelet, och det tror jag pratar om med mitt förra levelingsäng också. Men överlag så tyckte jag att uppdragen där var roliga. Nu ska vi se. Emma understreck Diamondluck frågar, om Star Stable inte fanns, hur tror du ditt liv skulle se ut då? Oj. För då skulle ju inte Sneaker... Då skulle ju inte Sneaker Dragons finnas och bla bla bla. Och så skriver hon också, PS, älskar dina videos och kommer inte sluta prenumerera hur oaktiv den blir. Alltså, det där är kärlek. Det är äkta så här hängivenhet. Nej, men det var jättegulligt faktiskt. För det finns många som skriver så här, jag har inte laddat upp någonting på en vecka. Jag ska sluta prenumerera nu. Jag tänker inte titta på dig. Och jag bara, ja, hopp. Alltså det är inte så att jag får mer tid bara för att folk skriver att de ska sluta prenumerera på min kanal. Då har jag hellre kvar, oj, några få trevliga prenumeranter än sådana som skriver sådana saker. I alla fall, hur mitt liv skulle se ut om inte Star Stable fanns kvar. Jag... skulle nog ha ganska tråkigt. Jag skulle nog måla om mycket mer hemma, tror jag. För att det är vad jag gör när jag blir uttråkad. Då vill jag fixa någonting. Alltså jag är lite som en så här understimulerad hund, typ. Om jag inte har någonting att göra, då fixar jag någonting att göra. Och om man är en hund så kanske det är att bita sönder saker. Jag brukar inte bita på saker, men jag brukar... förstöra grejer. Och det är inte med flit. Alltså jag kan typ tycka att jag ska måla någonting och så blir det inte alls bra. I alla fall, alltså jag vet faktiskt, jag kan inte föreställa mig ett liv utan Star Stable. Det är inte bara, alltså utan spelet, men utan hela klubben. Alltså för att många av dem jag umgås med IRL har jag ju träffat genom spelet. Så jag hoppas att jag inte måste sluta umgås med dem ifall spelet inte finns kvar. Men jag antar att jag hade väl fått hitta en annan sysselsättning. Jag tror att jag hade spelat World of Warcraft mer aktivt om jag inte hade spelat Star Stable till exempel. Knuttelife skriver att jag får läsa upp namnet och frågar också, vad är det bästa med att vara kändis? Alltså jag... jag har fått ticka. Okej.
Jag råkar stänga av min mick. Jag skulle typ klia mig i huvudet och så stängde jag micken. I alla fall, Knutte-Life skriver att jag får läsa upp namnet och så frågar, oj, men vad gör jag? Han eller hon, vad är det bästa med att vara kändis? Alltså kändis, jag skulle inte säga att jag är en kändis. Så jag vet faktiskt inte. Sen har jag fått en fråga från en annan person som frågar hur kändes det när du fick din första prenumerant? Alltså, jag är fortfarande såhär, när jag ser att mitt antal prenumeranter på YouTube har ökat så blir jag såhär, ja, någon tycker om det jag gör och så blir jag såhär jätteglad. Så jag blev nog jätteglad, antar jag. Jag kommer faktiskt inte riktigt ihåg det heller så. Alltså helt ärligt, i början, jag fattade typ inte hur YouTube funkade. Alltså, jag hade ju använt YouTube jättemycket för att kolla på videor och så, men jag hade liksom inte haft någon egen YouTube-kanal där jag hade laddat upp grejer och sådär. Så jag missade nog när jag fick min allra första. För jag hade inte koll på vad jag gjorde överhuvudtaget. Och så gult eller rött. Det tycker jag beror jättemycket på vad det är på. Jag tycker nog att båda färgerna är lika fina för de kan vara fina på så olika sätt liksom. På olika saker. Vad fick dig att starta en YouTube-kanal? Ja. Jag antar att jag ville göra videos eller någonting. Det var nog också en sån här grej som jag gjorde när jag hade tråkigt. Det är då det händer saker. Oj, oj, oj. Moa.tindra skriver att jag får läsa upp namnet. Hon frågar, vad jobbar du med? Jag jobbar inte med någonting för jag är sjukskriven. Säg något speciellt om dina djur. Ja. Åh, min lilla katt, hon åt upp en av mina fiskar häromdagen. Jag hade köpt nya fiskar. Jag köpte två stycken malar som jag glömt vad de heter. Eller jag har döpt dem, men jag vet inte vad själva arten heter. Jag har döpt dem till Hulk och Hogan. Och jag ser inte skillnad på dem, så jag säger bara Hulk Hogan. Jag köpte malar och så köpte jag en grami och så köpte jag fyra stycken gula platys och jag skulle sätta ner en sån här växt i akvariet för den hade åkt upp, alltså fisken hade typ bökat runt i gruset så att den hade åkt upp. Och så vände jag mig om och ska typ plocka undan lite påsar som jag fick fiskarna i, alltså när man köper fiskar så kommer de i påsar. Och jag hade precis så här klippt upp påsarna och släppt i fiskarna liksom. Och då ska jag liksom gå, alltså vända mig om från akvariet, torka av händerna för jag hade fullt med vatten på eftersom jag hade varit ner och grävt i botten. Och så skulle jag slänga de här påsarna och det handlade om några sekunder som jag vände ryggen till. På de sekunderna så har min lilla katt lyckats tagit sig in i köket, hoppat upp på akvariet och tagit en fisk. Alltså hon åt upp fisken. Och det var en av mina gula platys. Jag köpte fyra och nu har jag bara tre. Och jag kände mig typ så hemsk för att mitt ena djur hade ätit upp mitt andra djur. Och jag såg hur hon hade fisken i munnen. Och så bara typ tugga hon och svalde. Och jag liksom bara, vad gör du? Och hon var jättenöjd med sig själv. För alltså, hon förstod ju inte att hon hade ätit upp ett av mina husdjur liksom. Utan för henne så hade hon ju tagit ett byte. Hon var ju jättenöjd med sig själv. Så jag var ju absolut inte arg på katten. Jag var bara så, jag vet inte. Alltså det var en så konstig situation. Men hon är helt tokig och fångar saker så jag måste ha jättekoll på henne när jag håller på vid akvariet och det brukar jag oftast ha men jag visste inte ens att hon var i köket när jag var där inne. För annars så brukar jag aldrig ha liksom luckan till akvariet öppen när hon är där. Så en stackars platy fick offra livet för att min katt ville jaga. Det kändes ju inte jättebra kanske. Sen något annat speciellt, alltså de har massa speciella saker för sig. Men om jag ska rabbla upp alla de grejerna så kommer den här videon bara handla om mina djur. Prata om vad du tycker om att folk rollar kärlek och tycker du att det är bra att SSO har tagit bort det? Jag har liksom aldrig varit så insatt i den här hela rollspelsgrejen på Star Stable så att jag har ju inte märkt någon jättestor skillnad mer än att folk har gnällt över det i
globala, så jag kan faktiskt inte ge något bra svar på det. Jag lyckades på riktigt stänga av min mick igen precis. Har du någon gång lekt att SSO var IRL? I så fall, hur gjorde du då? Nej, det har jag inte gjort. Och sen så skriver hon, kan du visa en bild på den häst du hatar mest? Jag har ingen bild. Nu kom hickan. Jag orkar inte. Åh, jag trodde jag hade lyckats bli av med den. Ja, färja! Ja, kom igen, vi kan hinna, vi kan hinna! Nej, vi kommer inte hinna! Eller? No! Nej! Vi kunde ha hunnit! Okej, jag kan stå kvar här och läsa frågor. Jag har nog ingen bild på den hästen i alla fall, men det är den som finns på vingården som jag aldrig kommer ihåg vad den heter. Och vad fin himlen var här borta ovanför de glömda hedarna. Det har jag aldrig tänkt på. Alltså med dimman vid berget och alltihopa. I alla fall. Jag försöker bläddra med frågor som jag inte har svarat på redan. Allison Cloudpie skriver, skulle du kunna ha mer djur hemma, mer hundar eller mer katter? Alltså, om jag fick bestämma så skulle jag ha ett helt zoo. Med massor av djur. Men jag måste ju samtidigt jag måste ju liksom ta hänsyn till vad mina djur vill. Till exempel min stora katt, alltså jag säger min stora katt, han är jätteliten, men min äldsta katt, han tycker inte jättemycket om andra katter. Alltså han är inte elak mot dem, men han går gärna undan eller så här om man känner att det blir för många. Han accepterar min lilla katt. Alltså de är jättebra kompisar och ligger och sover ihop och de leker tillsammans och sådär. Men jag känner att jag skulle nog inte kunna skaffa en till katt medan jag har honom eller så, för då tror jag det skulle bli för mycket för honom. Mer hundar. Alltså jag tror inte att jag skulle kunna ha en till hund, för det skulle liksom bli alltså så mycket mer aktivering av den hunden också. Alltså just med tanke på att jag har min sjukdom och så. På vissa dagar så har jag så pass ont i mina fötter att jag liksom inte kan ta på mig skorna, så då går min man promenaderna med hunden eller så. Jag brukar typ ta med henne ut i trädgården på baksidan av vårt hus. Alltså vi har ju trädgård och så. Och var med henne där, alltså typ kasta pinnar eller bollar eller någonting. Alltså min hund är väldigt lättrovad. Hon leker typ med allt. Hon är nöjd bara hon får vara med liksom. Men det känns som att jag skulle nog inte ha turen att få en till sån hund, utan då kanske jag skulle få en hund som, eller få en hund, men alltså om jag skulle skaffa en till hund så kanske den skulle bli liksom understimulerad och inte alls trivas med att bo på det sättet, eller alltså vara på det sättet. Så just nu så skulle jag nog inte kunna skaffa fler djur. Jag vill ha fler djur, alltså jag vill ha massa djur. Jag vill ha alla djur som finns, förutom tvestjärtar. Jag älskar djur, men man måste tänka på djuren också. Alla djur måste liksom trivas ihop. Alice Evening Home SSO skriver, vad gör du på framtiden utöver va? Vad gör du på fritiden utöver Star Stable? Just nu så håller jag på att renovera jättemycket. Alltså hur trötta är ni på mitt tjat om att jag renoverar? Jag lovar att jag är 100 gånger tröttare på att renovera. Det är alltid så i början. Jag bara, åh, det ska bli så kul, det kommer bli så fint. Alltså det är ju kul när man är klar. Men jag tänker aldrig på att det tar ganska lång tid innan man är klar. Och så blir jag så här jätteolycklig för att jag typ hatar att måla. Jag läser mycket. Jag läser typ allt. Jag har lite svårt för så här typ fantasy. Eller alltså inte, det är inte just fantasy jag har svårt för, utan jag har svårt att hitta fantasy som jag verkligen tycker om. Alltså bokmässigt. Men jag läser mycket deckare. Särskilt brittiska deckare. Det är nog typ min favorit tror jag. Då kan jag läsa en bok på en kväll. Sen tycker jag om att titta på film och serier och lyssna på musik och sådär. Alltså, jag är ju lite begränsad på grund av sjukdomen eller så, men jag är ganska lättroad.
Jag tycker att det mesta är roligt, typ. Jag tycker liksom till och med om att tvätta. Eller alltså inte att tvätta, men alltså känslan av typ nytvättade saker. Alltså att man vet att det är rent och grejer och så, men ja. Jag är rätt nöjd med det mesta helt enkelt. Willow Stronghill frågar vad tycker du om Stalkers? Och jag antar att du menar på Star Stable. Jag har absolut ingenting emot att folk kommer fram och pratar och så. Alltså folk, alltså andra spelare, när de kommer fram och skriver och sådär. Däremot folk som bara följer efter en utan att skriva någonting eller säga någonting, alltså så, typ säga hej eller någonting. Det tycker jag är lite underligt faktiskt. Alltså folk som kan följa efter en under ett helt event, alltså de brukar jag faktiskt ignorera. För jag känner att om man vill prata med en person, då skriver man i alla fall någonting. Även om man kanske är blyg så kan man skriva ett hej. Det är inte så att jag kan hoppa på någon och bita dem genom datorskärmen. Det skulle jag inte göra även om jag kunde, men alltså det värsta du kan få är typ ett jag har inte tid just nu eller så. Alltså jag brukar alltid skriva att jag är på event eller vad jag nu håller på med, filmar, spelar in, alltså så, att jag inte har tid att prata just då. Men jag brukar i alla fall svara om det inte är så att jag är jättestressad, för då brukar jag bara ignorera personer på långt håll. Det är inte så att jag springer fram till någon och ignorerar någon. Men jag tycker att de som bara förföljer folk utan att säga någonting är lite märkliga. Men de kanske tycker att det är jätteroligt, jag vet inte. Så har jag fått en fråga som är, tycker du själv att du är känd? Alltså, jag tycker det är jättesvårt med det här med vem som är känd och inte på Star Stable. För att jag märker ju att folk känner igen min karaktär eller så. De kommer fram och pratar och vill prata om typ YouTube och min blogg och sådär. Eller så kommer de och säger att de följer mig på Instagram. Så det märker ju att folk känner igen mig så. Men alltså, jag tycker det är jättesvårt att säga vem som är känd och inte. Juliette Strawberry Hill frågar. Hon har skrivit några. Eller hon har skrivit vilken som är min favoritplats. Det har jag redan svarat. Jag kan inte svara på det. Vilken är din favoritfärg på häst både i SSO och IRL? Det hade jag redan svarat på. Alltså i det här levlingshänget. Så det kan inte hon ha någon aning om. Och så skriver hon också, kan du inte göra en storytime? Alltså jag kan absolut göra fler storytimes, men det beror ju lite på er vad ni vill höra om. Jag kan liksom sväva ut och berätta om senaste gången jag plockar ur diskmaskinen typ i en hel video. Men det kanske inte blir så jättekul att lyssna på liksom, så ni får berätta vad ni vill höra om. Utöver spökhistorier, för att det ska jag göra ett eget levelingshäng där jag bara berättar spökhistorier. Eller inte spökhistorier, utan grejer som jag har varit med om. Spökupplevelser kanske. Så utöver det så är det bara att låta fantasin flöda och berätta vad ni vill ha en storytime på. Nu ska vi se. Anne, eller Ann, understreck Zebra Yard frågar vad lyssnar du på för musik, band slash artist? Och så spelar du SSO varje dag. Jag spelar SSO varje dag oftast. Vad jag lyssnar på för musik? Alltså jag lyssnar på det mesta förutom. Alltså jag har svårt för schlager och dansband och sådär. Men mina favoritband är nog typ Nirvana och Good Charlotte och Green Day och typ Sum 41 och. Alltså massa såhär, men jag tycker om äldre musik. Eller äldre och äldre, men alltså jag tycker jättemycket om typ Metallica och Queen och Led Zeppelin och massor. Jag har väldigt, väldigt blandad musiksmak. Oj, oj. Nu ska jag försöka bläddra ner här. Daisy.lightmountain frågar vilken slash vilka appar använder du för att redigera dina SSO-bilder med? Jag använder inga appar överhuvudtaget. Faktiskt. Om jag redigerar mina bilder så gör jag det antingen i typ Pixlr eller på en hemsida som heter bifunky.com. Oj, det är inte så att jag har massa appar nedladdade på telefonen som jag använder, för det gör jag inte alls.
Inte till Instagram i alla fall. Nu har jag fler så här frågor som jag är typ osäker på om jag har svarat på, men jag tror att jag svarar på dem. Det är jättemånga som skriver och frågar, kan vi göra en video ihop? Och jag känner att, alltså det är inte så att jag vill säga nej, jag vill inte göra en video med någon annan. Men jag känner lite att, vad skulle vi göra i den här videon? Sen är jag inte jättebekväm att prata med folk så som jag liksom aldrig har pratat med heller. Så liksom bara sätta sig på Teamspeak och babbla om vad som helst. Alltså visst, man har ju spelet gemensamt och så, men jag känner ändå att det skulle bli typ stelt och tyst och konstigt. Alltså det är inte så att jag vill säga att jag vill inte göra en video med någon, men jag känner bara att jag vet inte riktigt hur det skulle gå till eller så, alltså vad man skulle göra eller så. Så oftast så brukar jag svara nej på den frågan. Sen är det att jag har helt ärligt inte tid just nu. Nu ska vi se. Elvira Shadow Tree frågar, jag undrar om level 19 är den högsta leveln på SSO. Just nu så, nej, vad gjorde jag nu? Så, jag råkade bläddra frågorna. Just nu så antar jag att level 19 är den högsta leveln. Alltså jag har gjort alla uppdrag som har kommit. Alltså jag har gjort hästmarknaden varenda gång den har kommit till spelet. Jag har gjort alla högtidsuppdrag, alltså de första juluppdragen och allting. Och jag tror, alltså jag ska inte säga att jag har mest XP av alla som spelar, för det har jag absolut inte. Men jag har väldigt svårt att se att någon skulle ha så pass mycket mer XP än mig att de skulle liksom vara i level 20 eller så. Så jag tror att level 19 är den högsta leveln. Sen har det aldrig stått upp, det här är maxleveln. Det skulle vara så mycket enklare om det kunde stå, ska försöka visa här samtidigt på skärmen, till exempel här där det står level och så står det 19 och så står det hur mycket XP man har. Då skulle det liksom kunna stå att, alltså inom parentes bakom 19 så skulle det kunna stå typ max eller vad som helst, för det skulle vara så mycket enklare. Det skulle reda ut så mycket, vad heter det? Jag tappar ord. Funderingar typ. Nej, men alltså förvirring var ordet jag sökte. Alltså det ska reda ut så mycket av förvirringen som är runt det här med level och alltihop och maxlevel och allting. Och så frågar samma person, tycker att Star Stable inte borde gjort nya modeller på hästarna, till exempel Quarter var den första annorlunda hästen som till exempel kunde beta. Tycker du att det var bra att de blandade? Jag tycker absolut att det är bra att de lägger till nya animationer och så till hästarna, för det känns som att hästarna är mer levande när de rör på sig. Sen kan det också vara det kan också vara irriterande när de gör det, till exempel som när jag ska spela in en scen till Onyx och jag ska göra något så här jättedramatiskt och hästen bara, nej, nu är det fikapaus och ställer sig och betar mitt i alltihopa. Men ja, jo, men jag tycker det är bra att de låter de gamla modellerna vara kvar, för att då har man liksom ändå en möjlighet att ha dem om man inte tycker om de nya modellerna och animationerna och så. Så det tycker jag är bra. Oj då. Tycker du att de gamla modellerna är bortglömda? Alltså jag märker ju att oftast så har ju folk de nyare modellerna på hästarna, men då så ser man ju folk som rider runt på hästar och den gamla modellen, men jag tycker absolut att de är lite bortglömda. Vi måste börja ge de gamla modellerna mera kärlek. Jag sväljer mina hickningar. Det lät mer dramatiskt än vad det var. Jag försöker att inte hicka, för jag vill inte sitta och mjuta micken hela tiden. Oj, jag försöker läsa ett namn här. SSO Apollinaria. Jag får inte ihop det där som ett namn. Alltså,
Förlåt du som har skrivit den här kommentaren. Jag vet inte hur jag ska uttala ditt namn. Det bästa uppdraget du har gjort än så länge. Så jag försöker fundera. Jag blir så här lycklig varje gång det kommer nya uppdrag. Så jag bara, det här är roligast någonsin. Typ. Alltså, nej, men inte riktigt så. Men jag blir så exalterad så fort det kommer något nytt. Jag måste nog fundera lite på det. Och så här, samtidigt så vill jag inte sitta och säga det här uppdraget när vi gjorde det här och det här och det här med den här NPC:n och alltihopa. Då, om det är någon som tittar på det här som inte har kommit så långt så kanske jag spoilar jättemycket och det känns ju inte schysst heller. Jag gillade uppdraget att vi skulle rädda, eller vad ska jag säga, Lisa. Alltså uppdraget med Starshine. Det tyckte jag var jättekul. Och uppdraget när man låser upp Epona, alltså allting med Herman och hela den här grejen, det tyckte jag var väldigt välgjort och spännande. Nu så tror jag faktiskt att det får räcka för idag, för den här morgonen. Jag ska försöka att hinna redigera den här videon och ladda upp den innan jag går och lägger mig. Men det kan hända att den här kommer upp sent, alltså senare på dagen. Alltså, det är ju måndag morgon, väldigt tidigt på måndag morgon när jag spelar in det här, så det kan hända att det inte kommer upp förrän på måndag eftermiddag om det är så att jag blir alldeles för trött och ragequittar. Nej, men alltså går och lägger mig istället. Men jag ska göra mitt bästa för att få upp den innan jag går och lägger mig, så att den kommer upp innan det blir mitt på dagen eller typ senare på dagen. Oj. Ni hör ju själva, alltså jag svamlar mer än vanligt. Så att nu så tänker jag faktiskt säga hej då. Och eftersom det är morgon så önskar jag alla som tittar på det här en riktigt bra dag helt enkelt. Och ni får ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hej då!